Vi lyssnar vidare till Markus evangeliets 15 kapitel. Vid högtiden brukade Pilatus alltid frige en fånge åt dem, den som de bad om. Nu satt en som kallades Barabbas fängslad tillsammans med upprörsmännen som hade begått mord under oroligheterna. Folket tagade upp till Pilatus och bad honom göra som han brukade. Han svarade: vill ni att jag ska släppa judarnas kung? Han förstod att det var av avund mot Jesus som översteprästerna hade utlämnat honom. Men översteprästerna hetsade upp folket till att begära att han skulle släppa Barabbas istället. Pilatus sa på nytt: vad ska jag då göra med honom som ni kallar judarnas kung? De ropade: korsfäst honom. Pilatus frågade: vad har han gjort för ont? Men de ropade ännu högre: korsfäst honom. Pilatus, som ville göra vad folket begärde, frigav Barabbas. Jesus lät han piska och utlämnade honom sen till att korsfästas. Låt oss be. Jesus, vi kan aldrig rätt förstå vad du lidit, vad du offrat för vår skull. Men vi kan älska dig och förundras över det djup av mörker som du nedsteg i, på väg till och på korset. Hjälp oss att leva i tacksamhet för vad du gjort för oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.